Fan, jag släppte in dig här! Han har gjort ett misstag, tror jag. Och hem med. Du också, de bilar gör det i ordning. Du har inte tid att åka till. Kul att se. Åker vi på hel? Vad dricker du? Åker 20. Ja, ni åker 20. Det är inte kvar nu. Det var synd.